Ja, tack för att jag fick komma hit och prata också på den här spaningen. Jag är ju hjärnforskare och vi är ofta lite gnälliga sådär över kampsporter, men jag har försökt att vända detta till något positivt. Vi ska se hur jag lyckas här nu utan att bli för oetisk faktiskt. Om man sparkar eller slår någon i huvudet så kan man få skador på hjärnan. Och det finns två typer av skador som vi klassificerar på akuten. Och det ena är de livshotande akuta skadorna. Och vad är det för något? Jo, det är när något blodkärl brister uppe i huvudet. Och då är det så speciellt med hjärnan att den är ju innesluten i ett slutet rum. Och om ett blodkärl brister så blöder det innanför skallbenet och då kommer hjärnan som är vid 37 grader ungefär som en chokladpudding i konsistens att tryckas ihop. Och på bilden här så ser ni en typisk, det kallas för ett subduralhematom. Och då trycks, blodet tar plats, hjärnan trycks. Och det värsta som kan hända är att det här blodet ansamlar sig på ett sådant sätt att hjärnans andningscentrum kläms fast över något som kallas för tentorium cerebelli. Och då slutar man andas och så dör man. Och detta är ett välkänt tillstånd. Det är absolut någonting man kan förvänta sig av ett slag mot huvudet. Att det händer i vissa fall. Som doktor så är det ganska lättbehandlat, för det man gör är att man hackar upp skallbenet eller borrar upp det eller sågar upp det beroende på vad man har för attiraljer och tömmer ut blodet. Och detta fick man se tyvärr då live för lite mindre än ett år sedan när Frida Wallberg gick sin match. Och då mötte hon en ganska bra boxare och det gick ganska bra i början. Men sen så blev hon nedslagen ett par gånger och man såg att hon var liksom inte i form längre. Hon kunde inte riktigt försvara sig, men hon fortsatte att boxas. Men sen blev det uppenbart i samband med att hon började gråta för att det gjorde så ont i huvudet. Det gör väldigt ont i huvudet när det blöder mellan hjärnhinnorna. Då gör det ont. Och sen så tappade hon medvetandet och sjönk ihop i ringen. Och det var rätt märkligt att titta på, för det var ganska uppenbart att hon hade fått en hjärnblödning, men det var uppenbart att det tog lång tid innan de i ringen fattade. Det var tränaren till den motståndare de mötte som förstod det. En lite mer ruttad person tror jag, som såg att det här var något allvarligt. Man skulle hämta is och sådant, medan hon var... Det var ju inte det man skulle göra, utan man skulle ju behandla hjärnblödningen då. Det finns en dödslista inom boxningen som uppdateras varje år. Och där kan man se att det här är också ett välkänt fenomen. Så dödsfallen har legat på mellan 70 och 100 per år ungefär över världen. Och den här listan är inte helt uppdaterad. Under 2000-talet så inträffade det enligt den här 68 dödsfall. Men det var fram till 2007 och sen fick man lägga till 35. Och då är det också så att de här dödsfallen beror till största delen på just hjärnblödning av slag mot huvudet. Välkänt, inga problem att hantera, men inte speciellt uppmärksammat i kampsportsammanhang faktiskt. Men dödslistan finns och den kan man gå in och kika på nätet om man tycker det är intressant. Om man inte får en hjärnblödning av sparkar eller slag mot huvudet så kan man vara ganska säker på att man får nervcellsutskottsavslitning. Så en hjärnskakning där man får en smäll mot huvudet, där man känner sig lite påverkad efteråt, man mår inte toppen. Då får man, det beror oftast på någonting som vi kallar för diffus axonal skada. Och det är välkänt att den skadan inträffar hos människor vid slag och sparkar mot huvudet. Och den läker ganska dåligt. Här har vi gjort studier på vanlig amatörboxning och mätt skademarkörer för nervcellsutskott. Och då ser man faktiskt längst upp till vänster att ungefär hälften av de amatörboxare som gått en vanlig match, ingen blev knockad. Någon fick en rejäl stjärnsmäll och så. Men de ligger väldigt patologiskt i axonskademarkörerna. Man kan säga att det är nästan som ett objektivt test på hjärnskada, vem som vann eller inte i matchen. Neurofilament, NFL heter den bästa markören vi har undersökt just i de här sammanhangen. Och den mäter man i ryggvätska så man kan tappa ut ganska lätt. Och sen har vi gjort om en studie, för man måste i vetenskap alltid göra allting måste göras minst 2 gånger. Och fick samma resultat. Vanlig amatörboxning med hjälm och tjockare handskar leder till hjärnskador. Och det är väldigt viktigt att man får reda på det, särskilt om man har barn som är intresserade av att man liksom informerar om det på första träningen. Att den här sporten, där lär vi ut att ge och ta emot hjärnskada. Det tycker jag, det får man liksom informera om. Och så vet alla detta.
Och sen kan man fortsätta. För jag tycker att man får göra lite vad man vill faktiskt. Bara man är fullt informerad. Här har vi vår första knockade boxare. Han blev knockad 2012 i april. Och så kom han till oss och sa så här att jag kände att det där var en smäll som tog. Och jag känner till er forskning. Skulle jag kunna komma så får ni undersöka mig. Och så lovar jag att jag boxas inte igen förrän jag ser att de här markörerna är normala. Så då kom han och vi mätte upp längst till vänster, höga NFL-nivåer. Och sen tänkte vi att efter 2 månader är det nog okej igen. Men de var fortfarande jättehöga. Och det tog upp till 8 månader innan detta var normaliserat. Det har visat sig just att om man får en hjärnskakning så är inte det så farligt. Men upprepade hjärnskakningar kan göra att man får problem med att återhämta sig efteråt. Nu kommer min spaning. Hjärnskador orsakade av kampsporter kommer att bli vanligare i Sverige. Tack vare att, och då har vi första aktören, Riksidrottsförbundet. Det är nästan som man hissnar lite när man säger det, för det är en väldigt välrenommerad organisation. De tycker att sparkar och slag mot huvudet är jättebra faktiskt. Och de har tagit in MMA som en mixed martial arts där man får göra lite vad man vill i ringen i sitt förbund. Och stöder dem med pengar och uppmärksamhet och allt sånt där. Och här ser vi, längst till vänster ser vi The Mauler. Det är en av våra stjärnor inom MMA. Han är superbra på att ge hjärnskador. Och här ser ni också ett knä i huvudet på motståndaren. Och sen i mitten här så ser ni faktiskt Riksidrottsförbundets ordförande, Karin Mattsson. Och hon tycker också det här är jättefint. Det hade kunnat upp tillsammans med prinsen. Men han har ingenting med det här att göra faktiskt. Och jag drömde om detta möte. Jag tyckte bilden var så fin. De är ju supersnygga båda två. De till höger. Så prinsen sa till Karin: tycker du inte det är otäckt med det här med hjärnskadorna i MMA som ni har med i ert förbund och att ni stöttar detta på olika sätt? Och då sa Karin att nej, det är inte så farligt. Jag tycker blomkålsörorna är lite läskiga, för det är i den här drömmen då. Men alltså, om man får smälla mot öronen så får man broskskador och så blir de blomkålsomformade. Och att det är inte så himla snyggt tyckte hon. Men hjärnskadan vet jag inte. Men Karin sa då i alla fall till prins, för han gillar ju motorsport, va? Att det är ju mycket allvarligare skador i motorsport. Det dör ju folk och sådant. Och då sa prinsen så här till Karin i min dröm då: men det är ju olyckor. Det är ju inte meningen. Händer detta så stoppar man tävlingen och ser alla ledsna. Men har ni sett hur det ser ut när The Mauler har slagit ner någon? Han är superglad. Och det tycker jag var lite fint. Jag tror prinsen är faktiskt väldigt fin kille. Belägg nummer 2. Det här första var ju kanske lite, men det stämmer alltså att Riksidrottsförbundet tycker MMA är en kanonsport. Kampsportsdelegationens experter vid Länsstyrelsen i Örebro, det är de som beviljar tillstånd för evenemang där man sparkar och slår i huvudet i Sverige. Jag vet inte om ni vet om det, men man måste ha ett formellt tillstånd för att arrangera. Annars kommer polisen annars. För att det är ju misshandel då. Men om kampsportsdelegationen har sagt sitt, då får man göra detta. De har tyckt att tidsramarna inom proffsboxning, de är lite för korta för att man ska kunna få till rejäla hjärnskador. De säger ju inte så, men jag tolkar det så faktiskt själv. Så då beviljar man undantag från tidsgränserna i ronderna för proffsboxning i Sverige, förlänger dem. Och det som är lite speciellt, man ska inte raljera för mycket i de här sammanhangen, men den här matchen där Frida Wallberg höll på att dö, det var just den första proffsboxningsmatchen. De hade tänkt på de där gränserna och beviljade 3 minuters ronder istället för 2 minuters ronder. Det har de själva aldrig kommenterat. På samma kväll så fick Patrik Bogere världens serietidningsknockout. Det är ju våran Göteborgsboxare. Han fick en smäll så han flög över. Alltså det såg ut som han gjorde ett svandyk. Det var samma kväll. Det var ingen bra kväll för kampsportsdelegationen. Lite beroende på vad de har för syfte med sitt arbete. Men i alla fall, så man har börjat bevilja lite längre matcher för att få till mer hjärnskador.
Och här är de, kampsportsdelegationen. Och i mitten längst bak så har vi Björn Lindvall som är neurolog, expert på hjärnan i Örebro. Och alldeles till höger om honom så står hans kollega Bosse Ekstedt. Och de tycker lite grann så här att det finns möjlighet att sparka eller slå någon i huvudet på ett medicinskt säkert sätt. Det är ett speciellt förhållningssätt faktiskt. Just som doktor är det väldigt spännande tycker jag. Just hur man gör. Jag tycker det är jättefascinerande faktiskt. Fast det är inte roligt med hjärnskadorna förstås då. Tredje belägget då. I sommar tar Svenska boxningsförbundet bort hjälmkravet. Nu har man ju hjälm när man boxas. Den tror inte jag hjälper i och för sig. Men ändå. Hjälmarna, det säger inte boxningsförbundet nu, men det finns. Varför ska man ta bort hjälmarna? Det är det som tycker de ser lite löjliga ut. Va? Och sen så kan man ju tänka sig också, om man tar bort hjälmarna, det kan ju inte vara för att man vill minska risken för hjärnskada, utan det måste ju vara något så att det kan ju inte bli så att det blir färre hjärnskador om man tar bort hjälmarna, utan det är väl att man kanske vill ha lite mer chans att få hjärnskador. Svensk boxnings största problem enligt vissa är den låga knockoutfrekvensen. För det är inte bra för publiksiffrorna. Utan man vill ju titta på boxning och se de liksom smällarna där folk blir medvetslösa. Och man vill gärna äta till. Jag vet inte om ni har sett det i kampsportsammanhang. Att man ofta sitter och äter bredvid burar och sådant om det är MMA. Då sitter man och äter och snackar lite och så säger oj vilken smäll. Och så pratar man om det. Jag tycker inte hjälmarna så löjliga ut. Här är en bild på, så här ser det ut nu då i amatörboxning. Jag tycker inte de ser så löjliga ut. Dessutom skyddar de väldigt mot de här blomkålsöronen. Det är faktiskt en väldigt... Det blir inte alls lika mycket blomkålsöron om man har hjälm. Här har vi ordföranden för Svenska boxningsförbundet, Patrick Wheeler. Så vad kommer detta att leda till? Nu kommer framtidsspaningen. Och så blir jag tänkte, det har ändå en viss positiv touch här nu alltså. Vi kommer att få fler hjärnskador tack vare det ökade intresset i Sverige för kampsporter där man tillåter sparkar och slag mot huvudet. Och detta kommer att öka våra kunskaper om hur hjärnan läker. Och detta hoppas vi hjärnforskare kunna omsätta i ökade kunskaper om hur man skulle kunna råda bot på sjukdomar som Alzheimers, Parkinson och andra sjukdomar i hjärnan. Och med det så vill jag sluta. Tack!